Wow. Men kolla, så här mycket har jag kvar av den här ölen. Syns jag i den? Ja, det gör det. Nej, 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 det är så mörkt nu. Gör det? Ja, det gör jag fan med. Ja, det är jag. Vad vill du veta då? Berätta som en uppdatering. Okej, vi träffar snuten. Vi drog därifrån för att inte bli tagna av snuten. Snuten jagade oss, men vi sket i snuten. Så vi kom hit och nu är vi med dig utan snuten. Yes.